Idag ska vi göra ett riktigt skitjobb. Vi ska mocka hos gästen. Det blir väldigt skitigt inne hos gästen. Och vi har ju normalt sett inte gästen inomhus som vi har nu. Men på grund av rådande läge med fågelinfluensan så ska man ha djuren inne om man har möjlighet till det. Jajamän, här är hela gänget. Hej kitungar! Välkommen maten! Varför har ni rymt era bilsar? Ja, de har varit och klafsat i det lösa gödseln som jag har skrapat undan. De är ju rena och fina nu. Här har de varit och gått i bajset. Och sen har de rivit ner alla våra verktyg. Det är faktiskt shitlist på det, mina vänner. Jag vill inte ta i den. Jag vill spola av den. Jag har väl en... Om jag sätter igång vattnet så kan vi... Vi får spola av den där. Jag skrapar det lösa i boxen varje dag och så bara skrapar jag ut det här. Och det är ju inte meningen att de ska runt och slafsa i det. Utan meningen är ju att de ska vara här inne. Som käftar med mig och som gärna kan tänka sig att ge en tjuvnyp om han får tillfälle. Ja, det gör du. Du är ganska kaxig. Ja, och sen är jag inte sådär jätterädd för dig ändå. Nej. De flesta när det inte går. Det låter väldigt likt en geting. Vad
sådär. Det låter väldigt likt en ilsken geting. Gässen har börjat värpa lite smått. Jag har fått knappt 10 ägg lite sporadiskt, men idag var det 2. Så nu är det dags att sätta in reden till dem också när vi har mockat. Huggaffel och sprätt ut det lite med. Så, nu behöver ni inte se så förskräckta ut. Busgåsar. Det ser ut som de är ganska livrädda för den här halmen. Ja, de kommer nog ändra sig när de kommer på att det är torrt om fötterna. Jag ska gå hitåt så de vågar gå upp i halmen. Så fort det är lite färdigt så ska ni få 4 boxar till. Så ni får riktigt gott om plats nu så ni inte behöver käfta så mycket med varandra. Ni får bara härda ut en liten stund till. Normalt sett så har vi ju inte gässen inne. Men nu vintern 2020-2021 så är det inte bara vi som har blivit drabbade av en pandemi och covid. Utan vi har i Europa haft det svåraste utbrottet av fågelinfluensa på många år och det svåraste utbrottet någonsin i Sverige. Och vi bor mitt i Skåne ungefär och har hittats smittade fåglar och smittade besättningar i alla väderstreck runt omkring oss. Reglerna säger att man ska ha de djuren inne om man kan. Strikt får man faktiskt släppa ut gäss om man har mat och vatten inne. Och hade jag bott i norra Sverige så hade nog mina gäster fått gå ute på dagarna och komma in och äta på natten. Men jag bor ju mitt i smeten och jag är väldigt rädd om mina gäster. Så det är en försiktighetsåtgärd att de är inne nu, även om det är himla tråkigt för dem. Men dagens skitgöra med att mocka och göra i ordning har gjort att de får gå från 2 boxar till 5 boxar. Det är stökigare nu när det börjar bli vårkänslor och så. Är det färdigt? Får ni gå bort och se hur fint vi har gjort åt er? Hur stort ni har fått? Ja? Gå ni bort där så får ni se. Och de bara, nej. Gå nu får ni se. Ni behöver bada era fötter efter att ha stamplat runt i gödselhögen när vi mockade till er också. Så, kolla. Så, så. Nu är det äntligen rent hos gässen och vi är skitiga från topp till tå. Ni ska vara glada att det inte är luktfilm. Nu ska vi hålla kväll. Vi ses i nästa avsnitt. Hej då! Ha det bra! Hej då! Så här länge. Shh. Vi försöker spela in en film!